Då är du riktigt varmt välkommen till Studio APG 29 med mig, Christer Åberg. Jag har inte riktigt bestämda tider när jag kör om kvällarna, men du har ju hittat hit i alla fall. Riktigt varmt välkommen. Jag kommer sjunga och spela lite här ikväll med. Och jag kommer tala om Jesus. Och jag kommer naturligtvis tala om att Jesus älskar dig. Och det behöver ju inte alls vara ett kontroversiellt ämne. Över att man förmedlar att Jesus älskar dig och att han älskar alla människor. Men för en del så kan det vara ett svårt ämne, ett kontroversiellt ämne. Men så jag tänkte jag skulle ta tag i det lite här nu och verkligen trycka under att Jesus älskar dig. Så varmt välkommen till det här programmet ikväll med mig, Christer Åberg. Och nu ska vi köra igång med den nya vinjetten. Det var den, visst var den bra. Kort och enkel och snärtig. Det är precis som det ska vara. Jag kommer tala om Jesu kärlek idag. Och jag har upptäckt att det behövs verkligen slå fast att Jesus älskar människor. Allt är möjligt, har Herren Jesus sagt. Allt är honom underlagt, han av Gud har fått all makt. Då du vill tro så ska du säkert se tecken, under och mirakel då ska ske. Allt är möjligt har Herren Jesus sagt. Allt är honom underlagt, han av Gud har fått all makt. Och då du vill tro på ordet så ska du säkert se tecken, under och mirakel då ska ske. One more time. Allt är möjligt har Herren Jesus sagt. Allt är honom underlagt, han av Gud har fått all makt. Då du vill tro på ordet så skall du säkert se tecken, under och mirakel då skall ske. Ära, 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 någon rörde vid mig. Ära, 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 någon rörde vid mig. Ära, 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 någon rörde vid mig. Det måste vara Herrens hand. Ära, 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 någon rörde vid mig. Ära, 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 någon rörde vid mig. Ära, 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 någon rörde vid mig. Det måste vara Herrens hand. Allt är möjligt har Herren Jesus sagt. Allt är honom underlagt, han av Gud har fått all makt. Och då du vill tro på ordet så skall du säkert se tecken, under och mirakel då skall ske. Någon har rört vid mig. Någon har rört vid mig. Jag var blind, men pris för Gud, nu kan jag se. Jag var i mörker när Jesus fann mig. Och sen han röt vid mig kan jag se. Någon har rört vid mig. Någon har rört vid mig. Jag var blind, men pris ske Gud, nu kan jag se. Jag var i mörken när Jesus fann mig. Och sen han rört vid mig kan jag se. Jag var i mörker
han mig och sen han röt vid mig. Kan jag se Jesus, inget större namn på jord. Jesus, du seger vann för evighet. Jesus, du som strålar härlighet. Jag vill lova, lova Jesu namn. Jesus, inget större namn på jord. Jesus, jag vill följa dina ord. På Jesus, som en herde för sin jord. Och jag vill lova, lova Jesu namn. Jesus, inget större namn jag vet. Jesus, du seger vann för evighet. O Jesus, du som strålar härlighet. Jag vill lova, lova Jesu namn. Jag vill lova, lova Jesu namn. Jag vill lova, lova Jesu namn. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ty av sina väldiga eviga skatter han giver och giver och giver igen. Hans kärlek är gränslös, hans nåd är oändlig, hans kraft ingen människa utforskat än. Ja, ty av sina väldiga eviga skatter han giver och giver och giver igen. Hans kärlek är gränslös och oändlig. Ja, det står ju så här i Bibeln och det är väldigt viktigt. Vi måste läsa den. Nu ska jag böja mig ner och lägga min ucke på golvet här. Och jag sitter på en rosa stol idag. Dessans rosa stol. Hennes kontorstol, syns den där? Där är något rosa bakom. Min stol har gått, jag vet inte vad som hände med min stol egentligen. Jag måste hälla upp vatten här också, det är väldigt viktigt. Man har vatten. Det står ju i Bibeln att den som vill få ta emot livets vatten för intet. Och livets vatten är, vem är det? Det är Jesus. Han säger, den som dricker av det här vattnet som är i brunnen, han blir törstig igen. Men det vatten han ger, den har en källa i sig som springer upp till evigt liv. Och det är om Jesus jag då talar om, predikar om, undervisar om. Och är väldigt Jesusfixerad. Du vet, jag är en sån där Jesusfixerad evangelist. Jag talar om Jesus. Och du vet, en evangelist, han är så Jesuspräglad. Han kan inte tala om något annat än om Jesus Kristus. Så det är därför jag talar om honom. Så om du förväntar att jag ska tala om något annat, om bilar, skog och träd och sådär. Ja,
Då förväntar du fel, utan det är Jesus jag talar. Och jag är hela tiden öppen, lyssna, jag är hela tiden öppen var jag än är någonstans att tala om Jesus. För du vet, en evangelist, han får möjlighet att tala om Jesus med alla slags möjliga människor. Och evangelist får sådana tillfällen att han kan tala inför folkmassor och inför en. Det finns alla tillfällen att få berätta om Herren Jesus Kristus. Jag ska läsa ett bibelord och det ska vi utgå ifrån ikväll i den här sändningen. Jag kommer nog sända den här sändningen i repris senare ikväll också. Så det kommer bli en hel del som kommer titta på det här programmet, det är jag tämligen säker på. Och jag kommer också skicka upp det till YouTube med. Så det kan vara svårt att missa det här programmet. Och det här programmet är faktiskt väldigt betydelsefullt och väldigt viktigt. Och det här behöver människor få tag på. Så dela detta till dina vänner. Facebookvänner och andra vänner. Dela. De behöver få tag på det här. Innan vi fortsätter så ska jag slå upp Johannes 3. Och det är sånt där väldigt, väldigt berömt bibelord. Och det är jättekänt. Ibland så kan kända bibelord vara så kända så när man läser dem så lyssnar inte folk på vad det egentligen står. Därför man har hört det så många gånger och man har läst det så otroligt många gånger så man kanske inte hör riktigt vad som står. Så tänker man sådär när man hör det, ja men det har jag hört så många gånger, så slår man dövörat till. Men nu ska du skärpa till ögonen här och lyssna riktigt noga och ordentligt vad som står här. Jag läser från världens bästa svenska bibelöversättning som är Reformationsbibeln. Det är en oerhört bra översättning. Tillförlitlig och den kan du verkligen lita på. Gamla testamentet har ännu inte kommit ut. Det finns gamla testamentliga böcker ladda ner från nätet bibel.se. Men detta är nya testamentet i pappersutgåva då. Så här står det i Johannes 3 och vers 16, 17 och 18. Ty så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Och vers 17. För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Och vers 18. Den som tror på honom blir inte dömd, men den som inte tror är redan dömd eftersom man inte har trott på Guds enfödde sons namn. Alltså de här verserna, de är så otroligt viktiga och betydelsefulla. Versen Johannes 3 och 16. Ty så älskade Gud världen att han gav sin enfödde son för att varken som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Den versen har frälst många. Man brukar säga att det är den lilla Bibeln. Och många människor har tagit till sig den och blivit frälsta. För den sammanfattar hela Bibelns budskap. Den versen är hela Bibelns budskap. Gamla testamentet och Nya testamentet. Och på ett mästerligt sätt så sammanfattar den versen hela Bibeln. Så man brukar kalla den versen för den lilla Bibeln. Därför att den komprimerar hela Bibelns budskap på ett helt otroligt sätt. Den talar alltså om att Gud älskade hela världen. Så att han gav sin
enfödeson, ordet enfödeson är väldigt viktigt därför han är enfödd, enfödeson. För att var och en som tror på honom, alltså tror på denne enfödesonen, tror på Jesus, inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Gud sände alltså Jesus till världen, han gav Jesus till världen för han älskade världen så mycket. På svart på vitt så står det klart och tydligt och hela Bibelns grundbudskap här, det centrala budskap, att Gud är kärleken, Gud älskar dig. Han älskar alla människor så mycket att han sände Jesus hit till världen, att han gav Jesus hit till världen. Ty så älskar Gud världen att han gav sin enfödde son. Han gav sin enfödde son, enfödde, därför han älskade världen. Och världen, vem är det? Ja, det är du, det är jag, det är alla människor. Gud älskade människorna så oerhört mycket. Så om vi nu ska tala om människovärde, lyssna här nu. Så är detta det verkliga och sanna människovärdet. Du är så oerhört värdefull. Det finns de som håller på att tala om människovärde och de har det som mantra. Men lyssnar man på deras budskap så har människor inte lika mycket värde. De har inte samma värde. För de som inte håller med om dem, blir riktiga hatobjekt, va? Men du har ett unikt värde och jag har unikt värde. Människan har ett oerhört unikt värde. Människan är så värdefull. Så Gud gav Jesus till världen. Han sände Jesus till världen för att rädda, frälsa denna värdefulla människa. Vi ska fortsätta att tala mer om det. Men vi ska titta på den här vignetten nu. Och en sak till här. Varsågoda. Då är du välkommen tillbaka och är det så att du inte vet vem jag är så det måste jag visa lite vem jag är då. Jag heter alltså Christer Åberg och det är jag som driver bloggsajten APG29 som du såg här i filmsnutt här innan som du kan stödja och jag tackar dig för ditt stöd. Ja, jag talar om Guds kärlek i Kristus Jesus. Och jag är ganska tårt på fötterna när det gäller det här. För att det är ingen som kan säga att jag har fel, att Gud älskar människor. För det läste vi innan till, utan och innan till här. I Johannes evangeliet kapitel 3 och vers 16. Ty så älskade Gud världen. Att han gav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Kan du tänka dig att det finns så kallade kristna, jag vet inte hur de har liksom fått till det. När man då säger att Gud älskar alla människor, för det gör han. Han älskar dig, lika mycket älskar han dig som mig. Han älskar syndarna. Han älskar osyndarna, de som inte är synda. Han älskar alla människor. Han vill att alla människor ska komma till honom och ta emot honom och bli frälsta. Kan du tänka att det finns de som säger att Gud älskar inte alla människor? De påstår då vara kristna. Man kan fundera på vilket evangelium de har. Jag ska tala om för dig vad de sitter fast i. De sitter fast i lagen.
gamla testamentet. De sitter fast i religion och religiositet. Utan sånt där ska vi inte syssla med. Utan Jesus är kärleken, Gud är kärleken och han älskar dig och mig. Så mycket att han gav sin enfödde son. Till världen, för dig och mig. Jesus han dog för dina synder. Och det här betyder ju att om Jesus dog för dina synder, då betyder det att du har synd. Och du vet mycket väl om detta att du har synd. Jag behöver inte berätta för dig, säger du har den och den synden. Jag behöver inte säga det. Du är fullständigt medveten om detta. Att du har synd. Det är inget som jag behöver tala om för dig. Du vet det. Människor vet att de har synd. Det kan hända att människor står bredvid mig och så råkar de svära och så ber de ursäkt om förlåt mig. En del gör ju det, en del bryr sig inte, va? Men en del gör det. Varför gör de det? Jo, de är medvetna om sin synd. Människor medvetna om att de är syndare. Och synd är ju, grundsynden är ju den att man inte tror på Jesus. Grundsynden är den att man inte har tagit emot Jesus. Det är grundsynden. Och för att då bli fri från denna synd, då ska man ju vända sig till Jesus och ta emot honom. Anledningen till att jag tog emot Jesus, det var att jag förstod att han älskade mig. Om inte Jesus hade älskat mig, då hade jag velat ta emot honom. Inte vill man väl ta emot någon som hatar. Ja, det vill man väl inte göra. Om Gud säger jag hatar dig så otroligt mycket. Det funkar ju inte. Då vill du ta honom med att göra. Satan hatar dig. Han älskar inte dig. Men Gud älskar dig. Han älskar alla människor. Han älskar dig alltså. Vem du än är. Vad du än har gjort. Och vilken synd du än sitter fast i. Så älskar Gud dig. Han älskar dig. Jesus älskar dig. Naturligtvis hatar han synden. Därför synd. Nu rev jag min ucke. Hoppas den höll, men det gjorde den. Synden. Du vet, synden förstör dig. Och Gud hatar synden som förstör dig. Han vill inte att någonting ska förstöra dig. För du är så ofattbart, oändligt, mycket starkt älskad av Gud. Han vill inte att du ska bli förstörd av synden. Därför hatar han synden så oerhört mycket. Men han älskar dig. Han vill att du ska bli räddad från synden. Och hur blir du det? Jo, genom att du tar emot Jesus. Då blir du räddad från synden. Så anledningen till att jag har tagit emot Jesus och blivit frälst är för att han älskar mig. Och anledningen till att jag berätta för dig om Jesus, därför att han älskar dig och jag med. Jag älskar Jesus, men jag älskar dig med. Därför annars hade jag inte brytt mig om att säga det här. Annars hade jag tänkt, nej, jag behåller det här för mig själv. De andra får klara sig bäst de kan. För det gör man inte, man klarar sig inte utan Jesus. Men det är ju ingen kärlek. Kärlek är att tala om att du behöver Jesus också, att Jesus älskar dig. Det står i Bibeln att vi älskar därför att han först har älskat oss. Det där med Guds kärlek och kärleken, det är förvanskat rejält alltså. Och det vet du, man talar om kärlek nu i dessa dagar och pride-tider. Kärlek och sådär va.
Men det där är ju lite, ja, ska vi vara ärliga och säga, det är förfalskad kärlek. Man brukar säga att störst av allt är kärleken. Har du hört det uttrycket? Det brukar människor säga. Störst av allt är kärleken. Är det det? Du har talat om Jesus kärlek. Och så har jag berättat för dig att Jesus älskar dig, för det gör han. Men är sådär allmänt då kärleken, störst av allt är kärleken. Är det så verkligen? Att jag vill läsa ett bibelord här. Vi ska bara slå upp det här. Och det är ganska intressant bibelord, det ska jag faktiskt säga. Det står i första Korintierbrevet kapitel, är det 13 eller är det, ja det är 13. Och då brukar man citera, störst av allt är kärleken. Men du vet, man kan inte rycka loss bibelord och bibelmeningar, för det gör man verkligen när man säger störst av allt är kärleken. Förstår inte så. Men nu, han har talat då om tron, hoppet och kärleken. Paulus här i Korintierbrevet. Och så säger han då vers 13, kapitel 13, första Korintierbrevet kapitel 13 och vers 13, så säger han så här. Men nu består tro, hoppet och kärleken. Alltså, men nu består tron, hoppet och kärleken. Dessa tre. Då räknar han ju upp tron, hoppet och kärleken. Dessa tre. Men störst av dem, alltså av dessa tre, störst av dem är kärleken. Så det begränsats till dessa tre. Störst av dem, tron, hoppet och kärleken. Störst av dem är kärleken. Så det är fel att säga störst av allt är kärleken, för så står det inte. Utan det står först av dem, tron, hoppet och kärleken, är kärleken. Så förvanska inte det där. Och gå inte på det när folk förvanskar det här. Eller om det skulle vara som med någon prästkrage förvanskar det här. Eller någon annan. Gå inte på det. Utan ta reda på vad det verkligen står här i Bibeln. Nu är det så att Gud älskar dig oerhört mycket. Och det bevisade han då han gav Jesus hit till världen. Så vem du än är och vad du än har gjort så älskar han dig. Vilken synd du än lever i så älskar han dig. Det betyder inte att du är frälst. Men det betyder att han älskar dig. Och du behöver naturligtvis ta emot Herren Jesus Kristus så att du blir frälst. Och vilken religion du än lever i och har, så älskar Gud dig. Men det betyder inte att du är frälst, för Jesus är den enda vägen till Gud. Du måste ta emot Jesus så att du blir frälst. Gud älskar dig som en banktjänsteman eller president eller kung. Men han älskar dig också som i världens ögon inte är någonting. Som är gatsopa eller vad det nu kan vara. Han älskar dig som är sjuk. Han älskar dig som har problem. Han älskar dig som är fattig. Han älskar dig som är rik. Men det betyder inte att du är frälst. Utan du behöver ta emot Jesus Kristus så att du blir frälst. Ja, vi
jag har ju en YouTube-kanal, APG29 nu. Och den får du jättegärna besöka och sätta upp dig på prenumeration. Det är många, det börjar närma sig 1000 nu. Du kanske blir den 1000:e prenumeranten på YouTube-kanalen APG29 nu. Annars heter ju bloggsajten APG29.nu så du vet det. Ja, vi håller ju på att tala om Guds kärlek, att Jesus älskar dig. Visst är det underbart att veta att Jesus älskar människor. Han hatar inte dig. Gud hatar inga människor. Han älskar dem. Han älskar sin skapelse. Han älskar dem som han har gjort. Ska vi läsa vers 17 nu? För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Då får vi läsa det en gång till, va? För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Ja, när Gud sände Jesus hit till världen så var det ju inte för att sabla ner dig, va? Det var ju inte för att ställa dig mot en vägg och arkebusera dig. Utan det var ju för att rädda dig. För att frälsa dig. Varför? Därför han älskade dig så oerhört mycket. Han sände inte Jesus, sin son, till världen för att döma dig. En del människor tror att Gud ska döma. Och det finns ju en dom som hör till då i tidens avslutning, eller yttersta domen och allt det här. Det finns en dom. Människan ska en gång dö och sedan dömas. Men här och nu, i den tid vi nu lever i, så är det nådens tid. Det är frälsningens tid som gäller. Detta är inte domens tid. För Gud sände inte Jesus till världen för att döma världen, utan för att frälsa och rädda världen. Men för att då bli frälst, då behöver man ju naturligtvis ta emot Jesus. Annars blir man inte frälst. Räddad. Du behöver personligen ta emot Jesus. Igår så ringde det på dörren här. Utanför stod det två trevliga kvinnor från Jehovas vittnen. Och särskilt en kvinna där som förde samtalet. Hon var väldigt trevlig och utstrålning och allting så här, va. Jag trodde nästan att hon var frälst, men det förstod jag att hon inte var. Va? Var hon från Jehovas vittne så är man inte frälst. Och det var hon inte heller då hon började tala om. Att hon hade inte hum om det här att man måste ha Jesus som Herren i sitt liv. Att man personligen måste ta emot Jesus. Men jag sa till henne att man behöver ta emot Jesus i sitt hjärta, i sitt liv som Herren. Och det är vad du behöver göra, för annars blir du inte frälst. Det är Jesus som du behöver ta emot. Och ska du bli frälst så finns det inget annat sätt. Jesus är den enda vägen till Gud. Han är vägen, sanningen och livet. Jag tog emot Jesus, Herren, Jesus 1984. Hela mitt liv blev förvandlat. Jag blev frälst. Jag fick all min synd förlåten. För Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Så Gud har inte sänt Jesus för att du ska bli dömd,
utan har sänt Jesus för att du ska bli räddad, frälst. Och vet du vad? Det kallas för kärlek. Det är kärlek. Det är sann kärlek. Medan vi ännu var syndare, står det i Bibeln, så dog Jesus för oss. Medan vi ännu var syndare. Han dog för dig och mig på Golgata kors. I en tidpunkt då vi inte ville veta av honom, så gav Jesus sitt liv för dig och mig. Och kärlek för dig och mig. Därför han älskade dig så mycket. Du tränger sig inte på någon. Han älskar ju dig. Han tränger sig inte på dig. Säger, ja, nu måste du ta emot mig. För jag älskar dig så oerhört mycket. Så nu måste du göra det. Nej, det är frivilliga. Men då du tar emot Jesus, då blir du frälst. Men du kan ju också säga nej. Nej, jag vill inte bli frälst, kan du ju säga. Ja, då blir du inte frälst. Det här i den här tiden, i det här livet som du tar emot Jesus och blir frälst. Sedan är det faktiskt för sent. Det finns inget som heter skärseld. Du får ingen andra chans efter din död. Utan det här och nu som du tar emot Jesus Kristus. Och efter att du är död kan du inte skylla på att jag visste inget. Du har fått så många chanser att ta emot Jesus här och nu. Du har fått så många chanser att ta emot Guds uträckta kärleksfulla hand till dig. Ska du ta vara på den chansen idag? Ska du säga ja till Jesus idag? Ska du ta emot Jesus idag? Det handlar inte om att bli religiös. Och jag vill verkligen inte att du ska bli religiös. Lyssna på mig. Jag vill verkligen inte att du ska bli religiös. Hörde du det? Du ska inte bli religiös. Gud bevara oss från all religiositet. Gud bevara oss från all religion. Men du ska bli frälst från levande gemenskap med Jesus Kristus. Jesus är ingen religionsstiftare. En del har honom som en religionsstiftare. Han är ingen religionsstiftare. Jesus är världens frälsare. Och han vill vara din frälsare. Din Herre. Så ska du ta emot Herren Jesus idag? Ska du bli frälst? I Bibeln säger att idag är det frälsningens dag. Idag. Bibeln säger inte att imorgon är frälsningens dag. Utan idag. Nu kan du bli frälst. Nu kan du få alla dina synder förlåtna. Vi ska fortsätta alldeles strax här. Vi ska titta på den här igen. Ja, vi tar väl... Nu vet jag knappt vad jag sysslar med här. Vi tar den och jag ska bara klicka fram den. Och här kommer den! Ja, du kommer nog veta. Det är något som pekar. Ja, då är du varmt välkommen tillbaka.
Jag heter Christer Åberg. Jag måste väl plocka fram mitt trevliga namn, för det är faktiskt fint namn. Här kom det, Christer Åberg. Jag gjorde den igår, tror jag, den här namnskylten. Väldigt vacker. Ja, underbart. Så då vet vi vem du har att göra med. Det är jag som driver den här bloggsajten apg29.nu, som du jättegärna får stödja, som du såg i den här vignetten som fanns här innan. Som var några sekunder lång, 15 sekunder eller vad det kan ha varit. Ja, jag läser Bibeln för dig. Jag läser från Johannes evangeliet kapitel 3, vers 16, 17 och 18. Och innan pausen här så hade vi läst vers 17. Och det står så här: för Gud sände inte sin son till världen för att döma världen, utan för att världen skulle bli frälst genom honom. Så om du ska bli frälst, och det blir du endast genom Jesus Kristus, därför då måste du ta emot Jesus. Då blir du frälst. Du blir frälst genom honom. Gud sände till Jesus för att döma dig. En del har en dömande Gud, dömande Jesus, även bland kristna. De vill att Gud ska döma, de vill att Gud ska elda upp hela landet. De här eldarna som brann, ja, det beskyldes ju Gud för att ha tänt eld på. Det är ju inte Gud som tände eld på skogarna heller. För det säger inte min bibel. Min bibel säger att Gud sände Jesus till världen för att frälsa, inte för att döma. Vers 18. Den som tror på honom blir inte dömd. Alltså den som tror på Jesus blir inte dömd. Men den som inte tror är redan dömd. Och det måste vi nog läsa en gång till. Den som tror på honom, alltså Jesus, blir inte dömd. Men den som inte tror, den som inte tror är redan dömd. Så om du tror på Jesus så blir du inte dömd. Men om du inte tror på Jesus så är du redan dömd. Är redan. Det vill säga, du kommer inte bli dömd. Du är redan dömd. Du är alltså under domen. Men då du tror på Jesus så är du frälst och frikänd och räddad från denna dom. Du är inte dömd. Du är räddad. Du är frälst. Och därför måste vi förstå hur oriktigt det är då man säger att det är Gud som har tänt på eldarna. Här drabbas ju både frälsta och ofrälsta. Med de här eldarna så kan ju inte Gud vara, va? Han kan ju inte först frälsa människor från domen och sen döma dem genom att tända eld på skogarna. Det funkar ju inte. Så du ser, att bara läsa Johannes 3, 16, 17 och 18, så ser du att det är sån inställning. Det är så oriktigt. Det är inte bibliskt. Det stämmer ju inte. Så kära vän, läs Bibeln och tro på den. Grunda din uppfattning vad Bibeln säger och inte vad mänskliga idéer säger. Och då ser du då att om människan redan är dömd, alltså de som inte tror, ja, då finns det ju ingen anledning för mig eller för någon annan kristen att döma dem. De är ju redan dömda. Varför i hela världen ska vi döma dem? Vi kan ju inte döma dem. De är ju redan dömda. Vad vi då har att göra, vi som är kristna, vi som är frälsta, vi som tror på Jesus Kristus. Vad vi har då att göra, det är att tala om för våra kära vänner, våra kära ofrälsta vänner, att det finns en frälsning. Det finns en räddning. Du kan bli räddad och frälst från domen. Du kan bli frikänd. Du behöver ta emot frälsaren, räddaren som frikänner dig. Och denne frälsaren
är Herren Jesus Kristus, Guds son. Och när du då tar emot den frälsaren, Herren Jesus Kristus, Guds son, ja då blir du blir kort sagt frälst. Visst är det underbart? Och jag blev frälst och jag tog emot Jesus när jag var 20. Ja, och jag ska säga dig en sak. Jag blev riktigt frälst. För när Jesus frälser, då gör han det på ett redigt sätt. Den som tror på honom blir inte dömd. Men den som inte tror är redan dömd, eftersom han inte har trott på Guds enfödde sons namn. Så har du inte Jesus Kristus, du är inte frälst, du har inte Jesus, ja då är du dömd och du är förlorad. Men har du Jesus Kristus, du tror på Guds enfödde sons namn, då är du räddad, då har du evigt liv och alla dina synder har blivit förlåtna. Det här budskapet är till för alla människor. Och det är så underbart att stavar man namnet alla både fram och baklänges så betyder det alla. Hur du än stavar det, hur du än läser det, så är det alla. Alla betyder alla. Och du är inräknad i ordet alla. Du är inbegripen i ordet alla. Du är medräknad i ordet alla. Jesus älskar dig. Gud älskar alla människor och Jesus älskar alla människor. Så mycket att han gav sitt liv för alla människor. Han dog för alla människors synder. Han begravdes och Gud uppväckte Herren Jesus Kristus från de döda på den tredje dagen. Visst är det fantastiskt. Visst är det underbart. Visst är det härligt. Jag vill säga igen. Jesus älskar alla människor. Jesus älskar dig. Du har ett unikt värde. Och du har verkligen ett unikt sant värde. Inte det här pratet om människors lika värde som du ser i Pride och annat det här. Det är inte på det planet. Utan det är på ett helt annat plan. Du har ett oerhört unikt värde. Du är så värdefull så Jesus dog för dig. Därför han älskade dig. Gud har skapat himlarna och jorden, universum och galaxerna, allt det här sköna, stora, fina, vackra. Och i allt det här stora så ser Gud dig och han älskar dig. Det kan ju vara så att du aldrig fått uppleva kärlek. Mänsklig kärlek kan vara bristfällig, men Guds kärlek är fullkomlig. Han älskar dig, för så älskade Gud världen att han utgav den sin enfödde son. Han gav den sin enfödde son för att var och en som tror på honom, för att du som tror på honom inte ska förgås, inte ska gå förlorad, inte ska gå under, utan ha evigt liv. Ett evigt liv tillsammans med Herren Jesus Kristus.
Ja, nu har vi talat om det mest fantastiska att Gud älskar oss så mycket att han sände Jesus hit till världen. Han dog och uppstod för dig och mig. Och när vi tar emot honom så blir vi frälsta. Vilken Gud vi har, mäktig, underbar, underbar i råd, underbar i nåd, hotar mörker här, han min tillflykt är. Ut i sorg och nöd har han blivit mitt säkra stöd. Tänk vad Gud är god ändå, som har ordnat allting så, att för stora och för små finns det frälsning och hjälp att få. Skulle sorgens lag drabba mig en dag, och jag vet väl då vad jag tröst kan få i min faders famn. Finns en säker hamn, och när stormen gnyr till den hamnen jag genast fly. Tänk vad Gud är god ändå, som har ordnat allting så, att för stora och för små finns det frälsning och hjälp att få. Bävande ibland, långt från hemmets strand, blir jag trygg igen när jag ser min vän. Hör hans milda röst tala frid och tröst. Han är med ombord, stormen stilla han med sitt ord. Tänk vad Gud är god ändå, som har ordnat allting så, att för stora och för små finns det frälsning och hjälp att få. När min vandring här evigt slutar där, får jag vakna där hos min fader kär, i hans trygga boj, långt från nöd och sorg. Fri från jordens tvång får jag sjunga den nya sång. Tänk vad Gud är god ändå, som har ordnat allting så, att för stora och för små finns det frälsning och hjälp att få. Tänk vad Gud är god ändå, som har ordnat allting så, att för stora och för små finns det frälsning och hjälp att få. Över mörka djup, in vid branta stup, går din väg till himlens land. Far och lura där, och du gripen är av förtvivlans hårda band. Lita på din Gud, han är nära, över alla djup vill han bära. Faders handens kraft aldrig sviker, ljuvliga säkra tro. Syndens hårda tvång, mången tystnad sång,
Vera Öfstig gjort din stig. Genom tårad blick i ett hopplöst skick syns den smala väg för dig. Jag litar på din Gud, han är nära. Över alla djup vill han bära. Faders handens kraft aldrig sviker ljuvliga säkra tro. Lita på din Gud, han är nära. Över alla djup vill han bära. Faders handens kraft aldrig sviker ljuvliga säkra tro. Men för hopp full själ lever allt så väl, fast den mörka natt syns lång. Morgonstjärnan klar uppgår underbar och din klagan byts i sång. Lita på din Gud, han är nära. Över alla djup vill han bära. Faders andens kraft aldrig sviker ljuvliga säkra tro. Lita på din Gud, han är nära. Över alla djup vill han bära. Faders andens kraft aldrig sviker ljuvliga säkra tro. Tro på Jesus, han som ditt bästa vill och vet. Jesus, han som ditt bästa vill och vet, tro på Jesus, han bevarar dig i evighet. Och den som kommer till Jesus, står i Bibeln, den personen visar inte Jesus bort. Så du kan med frimodighet komma till Jesus. Han kommer alltså inte på något sätt visa bort dig, utan han vill att du ska komma till honom. Han vill att du ska ta emot Jesus. Och lyssna här nu. När du tar emot Herren Jesus Kristus och du säger ditt ja till honom, va? Då kommer Jesus in i ditt hjärta. Du tar emot Jesus. Jesus kom in i mitt hjärta som Herren i mitt liv. Och när du säger det till Jesus, då gensvarar han på det här omedelbart. Och han kommer in i ditt hjärta. Och du blir frälst. Ja, du blir riktigt frälst. Ja, du blir riktigt ordentligt frälst. Visst är det underbart. Du blir... Jag finner inga ord. Det är helt fantastiskt att vara frälst. Vet att man är räddad för evigheten. Vet att man frikänd från domen. För det finns ingen fällande dom eller fördömelse för dem som är i Kristus Jesus, står det i Bibeln. Så det finns ingen dom över dig som har tagit emot Jesus. Du är frikänd. Gud älskar dig så oerhört mycket så han har frikänt dig som har tagit emot Herren Jesus Kristus. Och han älskar alla människor, han älskar var och en. Och du som ännu inte har tagit emot Jesus, gör det. Du kommer aldrig ångra dig att du har tagit emot Jesus. Men däremot kommer du ångra dig en dag att du inte har tagit emot Jesus. Ta emot Jesus. Bli frälst. Säg till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu som min Herre och frälsare. Det är därför jag har de här livesändningarna. Det är därför jag har de här videoprogrammen. Jag vill verkligen uppmana dig och uppmuntra dig till att ta emot Jesus. Du behöver personligen ta emot Jesus. De här programmen är inte menat att vara djuplodade undervisningsprogram som ingen begriper och fattar, allra minst jag själv. Utan det ska peka på Jesus, precis som min nygjorda logga pekar på Jesus.
APG29.nu pekar på Jesus. Och jag vill peka på Jesus. Jag vill berätta för dig om Jesus. Jag vill bara peka på honom. Det är denne Jesus som du behöver ta emot. Och jag vill att Gud ska måla upp Jesus för dina ögon. Den helgande ska måla upp Jesus för dina ögon. Så du ser hur underbar han är. Han är underbar frälsare. Han är så underbar. Han älskar dig. Så ta emot den Jesus som har älskat dig så mycket, som dog och uppstod för dig. Och hur går det då till att ta emot Jesus? Hur gör man? Ja, du tar emot Jesus med dina ord, med din mun. Du säger direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu. Jag bekänner att du är min Herre och frälsare. Och då kommer Herren Jesus Kristus in i ditt hjärta. Och du blir frälst. Och du får alla dina synder förlåtna. Precis alla dina synder. Så det, när du är där hemma nu, eller var du nu är någonstans och tittar på det här programmet. Du kan se i mobilen, du kan se på iPaden eller surfplattan. På datorn eller kanske på tvn också. För numera kan man ju använda smart tv och allting, va. Vad du än ser, hur du än ser det här programmet. Så kan du, eller var du än är någonstans, så kan du ta emot Jesus där du befinner dig. Och du kan direkt säga till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu som Herren i mitt liv. Och då gensvarar Jesus den bönen omedelbart. Så han kliver in i ditt hjärta och frälser dig och förlåter dig. Ja, Gunnel Agestad. Fint ljud i den lilla ukulelen. Tack för att du skrev det. Jag har också upptäckt att det är ett fint ljud i den här ukulelen. Det är ju helt otroligt vad den låter bra. Den låter riktigt bra när jag strängade om den och köpt lite bättre strängar. Jag hade köpt billiga strängar. Det funkade inte så bra. Så du ska köpa riktiga bra strängar. Djupt i synd jag sjunken var, långt ifrån fridfull strand, med en ofrälst själ det bar, längre och stad från land. Men mitt nödrop hörde han, som över havet ror. Han i djupet lyfte mig, nu frälst jag står. Han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig, han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Han mitt hjärtas tillflykt är, honom jag allt förtror. Och hans kärlek stor och rik nu i mitt hjärta bor. Nåden fri hög och djup fyller min lösta själ. Trogen vill jag honom bli, som allt gjort väl. Han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus han frälste mig, han frälste mig, han frälste mig. Då
efter mig. Sorgsna själ, ännu är hopp. Jesus förstår dig han. Ömt och milt från syndens grav han dig upplyfta kan. Ty hans makt är gränslös stor, samma från dag till dag. Böljan stillas på hans ord, hans nåd, hans nåd, hans nåd mottag. Han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Han frälste mig, han frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Då allting hopplöst var, Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag sjunger ära halleluja. Jesus frälste mig. För jag är så glad att Jesus frälste mig. Ja, jag är så glad att Jesus frälste mig. Ja, jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag sjunger ära halleluja. Jesus frälste mig. Satan höll mig fången, men Jesus frälste mig. Satan höll mig fången, men Jesus frälste mig. Ja, Satan höll mig fången, men Jesus frälste mig. Jag sjunger ära halleluja. Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag är så glad att Jesus frälste mig. Ja, jag är så glad att Jesus frälste mig. Jag sjunger ära halleluja. Jesus frälste mig. För ibland känner jag som om himlen kom ner. Himlen kom ner. Ibland känner jag som om himlen kom ner. Himlen kom ner till mig. Jesus. Oh, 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 Jesus. Vilket underbart namn. Hallelujah.
Herren Jesus, du är frälsaren, och du är frälsaren. Jesus, du är frälsaren, och Jesus, du är frälsaren. Jesus, du är frälsaren. Jesus är Herren. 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 Halleluja. Jesus kommer. Jesus kommer. Jesus kommer. Mycket snart. För han kommer mycket snart. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Jag välsignar dig, Herren Jesu Kristi Nazarens namn. Var välsignad i Jesu namn. Och du som ännu inte tagit emot Jesus, du som inte har ännu tagit emot Jesus i ditt hjärta som Herren, ta emot honom nu. Säg direkt till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu. Och då kommer han in i ditt hjärta och du blir frälst och förvandlad och alla dina synder blir förlåtna. Himmelske far, jag ber för var och en. Möt var och en, och de som ännu inte tagit emot Jesus, ber jag dig att de ska ta emot Jesus, att de verkligen ska förstå att de behöver ta emot Herren Jesus Kristus. Jag ber för den som är sjuk, att han eller hon blir helad, för den som har trubbel och problem i familjelivet. Jag ber om helande läkedom i familjelivet. De som har psykiska problem, demoniska problem, jag ber att de ska bli fria, Jesus, från detta i Herren Jesus Kristi namn. Den som har sorg, möt dem, Fader. Trösta. Saliga de som sörjer, för de ska bli tröstade. Jag tackar dig, himmelske Fader, för detta i Herren Jesus Kristi namn. Möt var och en. Omslut människor nu på alla sidor. Omslut den, Fader, i Herren
Jesu Kristi namn. Kom med din eld. Kom med din nåd. Kom med din kärlek. Din nåd är varje morgon ny. Och jag tackar att du överöser med din nåd och kärlek. Du kommer inte med dom och bestraffning, utan du kommer med räddning och frälsning från domen och bestraffningen. Jag tackar dig himmelske Fader för detta i Herren Jesu Kristi namn. Herren Jesus, tack att du snart kommer tillbaka. Tack att vi får vara redo. Du kommer tillbaka för att hämta en brud, en församling som är redo. Som du har köpt med ditt blod. Jag tackar dig Jesus för detta. Tack Gud att vi får kallas för dina barn. Vilken kärlek du har visat oss. Tack himmelske Fader. I Herren Jesu Kristi namn. Du omsluter mig på alla sidor, och du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor, och du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor, och du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor. Ja, du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor. Och du håller mig i din hand. Du omsluter mig på alla sidor, och du håller mig i din hand. Tänk att få vara ett Guds barn. Tänk att få vila i hans famn. Tänk att få vara viss att han tar hand om mig. Tänk att få gå i Jesu namn. Tänk och vara ett Guds barn. Tänk att få vila i hans famn. Tänk att få vara viss att han tar hand om mig. Tänk att namn. Tänk att få vara ett Guds barn. Tänk att få vila i hans famn. Tänk att få vara viss att han tar hand om mig. Tänk att få gå i Jesu namn. Tänk att få vara ett Guds barn. Tänk att få vila i hans famn. Tänk att få vara viss att han tar hand om mig. Tänk att få gå, att få gå, att få gå i Jesus.
Jesu namn. Jesus, jag älskar dig, och jag lovar och prisar ditt namn. Jesus, jag älskar dig, och jag lovar och prisar ditt namn. Åh Jesus, jag älskar dig, och jag lovar och prisar ditt namn. Jesus, jag älskar dig, och jag lovar och prisar ditt namn. Jesus, jag älskar dig, ja, jag lovar och prisar ditt namn. Jesus, jag älskar dig, och jag lovar och prisar ditt namn. Jag lovar och prisar ditt namn, och jag lovar och prisar ditt namn. Tack för att du tittar på det här programmet. Vi går ner på avslutning här nu. Underbart att du tittar. Du får jättegärna stödja bloggsajten APG29 genom att swisha in en valfri summa på swishnumret 0709356696. Du kommer också se det här swishnumret i slutet av programmet. Tack att du har tittat, tack att du är med, tack att du stöttar på olika vis, tack för uppmuntran, tack för att du delar det här programmet, livesändningen. Ha nu jättebra i fortsättningen, och Gud välsigna dig.